Elan går. Hoppar alla lej. Nej, jag kan inte den heller. Vad tror du? Jag har legat länge. Skål. Skål. Nej, jäderna leker i vik och var så solig och rakens sjöblomstas. Ja, då är det vår. Se upp där nere. Hej. Hej. Ja, det går inte att gå ut på dans efter en sån middag. Ja, vad tror du? Det hjälper nog inte. Det är durant. Ni får väl duscha efter detta sen. Jag har en överraskning till dig. Jaså? Ja. Jag är fattig bonddräng, men jag lever ändå. Dagar går och kommer medan jag knogar på. Morgan och Ola-Conny har avnjutit den första surströmmingsburken och tycks än så länge inte ha tagit någon skada av den jästa fisken.